Nu ska vi kika lite på hur man kan använda parenteser när man skriver uttryck. Och då tänkte jag ta ett ganska lätt exempel. Vi tittar på det här. En microbit kostar 200 kronor och USB-sladd till kostar 10 kronor. Om vi nu tänker att vi ska köpa, vi är två personer som vill ha sådana här, så vi ska köpa två microbit. Och vi ska köpa två stycken sådana här USB-sladdar. Och så undrar vi, hur mycket kommer det här kosta då? Då kan vi ju göra på lite olika sätt. Ett sätt är att man bara adderar allting. Att vi tänker då 200 plus 200 plus 10 plus 10. Och det tillsammans blir 420 kronor. Så det är ett sätt vi skulle kunna göra. Ett annat sätt är att vi skulle kunna räkna ihop vad de här kostar tillsammans. Ett sånt här paket då. Alltså en microbit och en USB-sladd. Och då har vi ju uträkningen som blir så här då. 200 plus 10 är 210 kronor. Då vet du vad en sån här kostar. Och för att veta vad det kostar för om två stycken vill köpa då, så är det ju 2 gånger 210. Alltså 420 kronor. Då har vi kommit fram till samma som här uppe. Ett tredje sätt att skriva det här, det är att göra det med hjälp av parenteser. Det är egentligen ganska likt det här sättet som jag visade nu. Det bygger på att vi räknar först ihop vad de här två kostar tillsammans. Alltså en sladd och en microbit. Och sen ska vi ta det gånger två. Så att det blir den här uträkningen fast vi gör allt på en gång. Då ser det ut så här. Vi skriver tvåan som betyder att det ska vara två stycken paket. Och 200 plus 10 skriver vi in i den här parentesen. Det där betyder ju alltså vad det kostar att köpa en microbit och en sladd. Men så tar vi det gånger två. Eftersom det ska vara dubbelt av allting. Och det här betyder, alltså här betyder egentligen att det är ett gångertecken emellan. Man brukar inte sätta ut det. Men det betyder att det är gånger. Och då ska vi multiplicera allt det här. Och regeln är då att har man en parentes så räknar man alltid ut det som är i parentesen först. Så att nästa steg här är att vi skriver 2 gånger 210. Eftersom 200 plus 10 är 210. Och sen räknar vi ut som vanligt. Och då får vi ju samma svar som i de två andra exemplen såklart. 420 kronor. Så det är tre olika sätt att göra det här. Det här kanske man inte har så mycket nytta av egentligen just den här uppgiften. Men när vi jobbar mer med algebra kommer det här vara ett bra sätt att kunna använda i många andra sammanhang.